Loki är på läger. Och vi har bröllopsdag. Vi firar detta med vandring, såklart. Men lyxa även till det med en vistelse på Torskogs slott. Slottet, som det ser ut idag, byggdes 1892 av vars patron Petter Larsson. Innan Göteborg anlades på initiativ av kung Gustav II Adolf 1621 fanns staden 4,5 mil längre upp på älven i Lödöse. Området runt Lödöse har varit bebott i tusentals år. Marken mitt emot Lödöse på vänstra sidan om älven tillhörde Danmark-Norge fram till 1658 och kallades då Torskebacke. Platsen är känd sedan 1249 då den norske kungen Håkon Håkonsson och Birger Järv slöt fred vid Torskebacke. 1658 avslutas kriget mot Danmark-Norge efter en förkrossande svensk seger. Då blir Torskebacke svensk och bytte namn till Torskog. Sverige hade då sin största territoriella utbredning någonsin och står nu på höjden av sin stormarkstid. År 1711 då öppnades en smedja vid Torskog då platsen har ett bra läge med såväl vattenkraft som hamn. Och så blev det perfekt förstås med Lödöse som på den tiden var en viktig handelsplats precis på andra sidan älven. Olof Wennergren som kom till Torskog 1730 utvecklade smedja till ett bruk och byggde en härgård. Han byggde även dammarna och anlade parken. En av de äldsta kvarlämningarna från gamla tiden är Jägarsalen, som på den tiden var en jordkällare. Ett sekel senare övertog Petter Larsson egendomen Torskog och startade 1867 ett skeppsvarv för nybyggnation av trä, komposit och stålfartyg. Till varvet uppfördes också en mekanisk verkstad där ångmaskiner, ångpannor, vinschar, ankarspel med mera tillverkades. Vattenkraft i produktionen ombesörjes genom uppdämning av Stendammen som låg strax ovanför herrgården. Larsson elektrifierade verksamheten runt 1885. Vattenkraften gick med linddrift, men detta förbättrades genom att låta vattnet löpa i rör till verkstäderna där man hade turbiner. Till Torskog hördes ett lantbruk och även ladugården fick turbin till mjölkmaskiner. Över 200 båtar av olika typer byggdes vid varvet under de närmaste 50 åren som skeppsvarvet var igång. Varvet var mycket lönsamt och när Petter Larsson gick bort 1912 så hade han skaffat sig en förmögenhet. Torskogs slott, som det ser ut idag, byggdes 1892 av Petter Larsson. Mellan åren 1912 och 1926 bedrivs varvet av Eskil Larsson, son till Petter Larsson. År 1926 avled Eskil.
endast 50 år gammal, och samma år gick Torsskogs mekverkstad och skeppsvarv i konkurs och fastigheten såldes till änkan Ester. Under 1970-talet genomfördes en upprustning och totalrenovering av Tagge och Merian Sköld som köpte Torskog som sommarstuga. Även konst och möbler från den gamla konkursen köptes tillbaka. Målbilden var att återskapa Peter Larssons familjehem. Merian Sköld var konstnär och återställde själv alla styckatur och alla takmålningar. År 1986 förvärvades Torskog av Lena och Tony Jonsson som förvandlade området till hotell- och konferensverksamhet. Och 1998 byggdes den stora orangeriet. Sedan 2015 ägs Torskogs slott av Niklas och Anna-Karin Hammarström tillsammans med Lasse Nilsson som är vd för hela verksamheten. Vattenkraftverket fungerar fortfarande idag. Helt fantastiskt att turbinerna har fungerat i 130 år och bidrar idag med att producera över hälften av verksamhetens totala strömbehov. Med sina byggnader på 4800 kvadratmeter förlitar sig slottet på det egna vattenkraftverket för att hålla elräkningen nere. Det är ju helt enkelt så att om det inte finns tillräckligt mycket vatten i systemet så kan vi inte ta ut någon el ur vårt kraftverk. Och det har inte regnat på 2 månader förrän nu i helgen, vilket gladde mig väldigt mycket, det här regnet som kom. Cirka 3 kilometer från slottet ligger Stendammen, som är en av de dammar som tillhör slottet och vanligtvis bidrar till 60% av dess elförsörjning. 2 vintrar idag nu har vi kört hela vintern med egen elkraft och det har ju varit underbart. Och det hoppas vi kunna göra även denna vinter. Evelina Rutefors, P4 Göteborg. Det känns som det är bara några solpaneler och batterilösning som saknas för att slottet skulle kunna bli helt självförsörjande.